Mia Jalkeun har ju varit Djurgårdens boxspelare under många år, men ingen Mia Jalkeun. Uppmärksammad intervju igår publicerat den på Aftonbladet där liksom att det finns ingen kontakt från Djurgården med Jalkeun. Det låter märkligt. Och så jag att Djurgården tog upp telefonen och ringde Mia. Det skulle vara en väldigt bra nivå. Skicklig försvarare. Släpp lite mer mål än vad man är van med. Nu ska vi se om Motlalo gör. In i mitten finns Lindvall. Bollen går inte mot henne men Olivia Skog istället. Och där tar Djurgården ledningen. Olivia Skog. Hon gör sitt första mål för säsongen. Det är det fyra matcher. Vachi. Han har ett skottläge och spelar. Där inne, så här mot Lalo, men också Olivia Skog ska slå in den här. Och Dottre, och den tar i ribban. Och bollen går undan mot Lindvall. Oj, vilket läge. Till det Lindvall med ett gyllene läge. Oj, vad nära. Och så en cykelspark. Titta, från Fandenbulk. Perfekt mottagning. Tillbaka nu av De Jong. Och så levererar hon den tillbaka till De Jong. Och nu är det 3-2 in i straffområdet. De Jong skjuter i mål! Oj, vad läckert! Hon sätter en ribba in och där är det kvitterat i den 55:e minuten. Vi hittar mot Lalo. Lindvall. Malin Diaz! Oj, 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 oj! Wilkinson, full av energi, spelar. Bollen till Motlalo. Oh, Motlalo med läget! Oj, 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 oj. Linda Motlalo frälser Djurgården i den 86:e minuten. Och det här kan mycket väl vara matchavgörande. Djurgården vinner tillbaka bollen och domaren sätter pipan i munnen. Och Djurgården kan fira sin första seger för säsongen. Och det är vild glädje i Djurgårdslaget. De firar som om de har säkrat medalj här. Ja, det där var höjdpunkten alltså från den här matchen. Vi ser Djurgården fira där i bakgrunden. Och statistiken 10-6 i skott i Djurgården.